Linus, straffvinst mot Djurgården. Det var intensivt på isen. Vad var det här för match? Tuff match för oss. Djurgården kommer ut hårt på oss tycker jag, och vi är väl inte riktigt med i första perioden. Sen tycker jag att vi växer in i det mer och mer, och en vinst är en vinst, så att det tar vi med oss. Du hade mycket energi där ute idag. Du såg ut som att du ville ge mycket. Hur kändes det på isen för dig? Jag tycker det kändes väl bra. Jag tycker våran kedja spelade bra. Skapade mycket lägen och kunde väl gjort något mer mål tycker jag. Men överlag bra. Någonting att bygga på här framöver. Det är fortfarande tidigt på säsongen såklart. Så vi siktar väl på att ta steg varje dag och varje match. Och idag var ett bra steg framåt. Du gör 1-0 målet. Berätta om det. Det är väl från en tekning som PJ löser väldigt bra. Läser situationen och jag försöker väl bara hitta en yta där. Och så får jag pucken och får ett bra läge, så att det var skönt att tänka. Det blir straffar. När det är dags för straffar, hur känner man då? Hur känslan i laget skulle du säga? Nej, men det är väl speciellt såklart. Idag var isen ganska dålig, så att jag tror vi alla kände väl att man får hålla det ganska simpelt. Men straffar är kul. Och framförallt som jag sa tidigt på säsongen är det roligt att få testa på det med. Så det är bra för oss att få göra det idag, och som sagt skönt att vi kunde vinna. 3 av 3 vinster här på Gotland. Hur sammanfattar du veckan bara kort? En bra vecka. Framförallt för oss som grupp och som lag. Mycket nya killar in och få umgås tillsammans och komma ihop. Det är viktigt för oss och det kommer vi ha nytta av framöver. Så det har varit jättebra för oss.